Hej och välkommen till ännu en video! Vi är ju hemma hos Danny idag igen i hans lilla paradis. Bryschan är med, gumman är med, Johanna är med. Idag, ska du berätta vad vi ska göra? Ja, vi ska fylla studsmattan med sockervadd, det är tanken. Det är tanken, så vi har fixat en jättedyr sockervaddsmaskin. Vi har fått låna den från gottes.se. Så att om ni skulle till exempel vilja ha en eller hyra en sån här maskin till typ kalas eller party eller vad man nu ska ha den till, då är det bara in på den här länken så kan ni kika, för de har lite olika produkter som man kan ha till fester helt enkelt. Jajamän. Ja. Exakt. Yes. Så tanken för oss idag, våran trampolin. Vi ska fylla den, vi ska sätta på nätet. Ja. Och sen ska vi fylla den till toppen med sockervadd. Och vi har köpt 20 kilo strösocker. Exakt, så vi har 20 kilo att göra sockervadd på. Ja. Och så får vi se hur mycket sockervadd vi får i höjd. Alltså, tror ni att det kommer bli fullt? Vi är osäkra. Droppa en kommentar redan nedanför. Och prenumerera inte på kanalen. What are you doing? Gör det nu! Så, nu kör vi. Ja, nu kör vi. Nu gör vi. Ah, vi tar den, den var så bra. Oh lord. Det var ju tur att vi sparar den här instruktionsboken nu, eller? Oh ja, nu är vi här på sidan ja. Ett, så ett. Nu ska vi upp med hela det här nätet runt. Det kommer gå hur bra som helst. Alltså jag älskar det här. Johanna har blivit kartläsare. Thomas och grabbarna har tagit an sig. Jag har sagt att det här är ett lakan här. Vi ska få upp nätet som ni ser. Alltså det är bra stort när man kollar på det så här. Älskar hur de gör instruktionsböcker. Och just det, förra videon då sa vi ju om vi skulle få 7000 likes, vilket vi inte trodde vi skulle få så fort. Då skulle vi tävla ut en studsmatta. Exakt, så nu måste vi fixa en studsmatta. Så nu börjar tävlingen som sagt va. Allt ni behöver göra, ni tummar upp videon, prenumerera på kanalen. Och sen den finaste kommentaren, bästa motiveringen, varför just du vill vinna en studsmatta. Så fixar vi det. Så skaffar vi en supergrym studsmatta som vi kommer skicka hem till just en lycklig vinnare. Eller hur? Ja. Nu kör vi, det blir ingen klapp för nu har jag fortfarande ont i handen här. Hallå. Nätet är klart. När som helst. När som helst. Som sagt, Johanna fick ta befäl. Ja, Danne gör som Johanna säger. Jag tycker det verkar ha funkat riktigt, riktigt bra. Ja. Vi kanske ska anställa Johanna för det här, när vi ska sätta ihop saker. Vi behöver ju det här nätet, för annars så förmodligen kommer nog sockervadden blåsa bort om vi inte har nätet. Därför håller vi på att sätta upp det, och sen även till kommande videos när vi ska fylla studsmattan med massa roliga saker. Så om ni inte redan har lämnat en kommentar om det, gör det nu, vad ni tycker att vi ska fylla studsmattan med. Känner jag optimismen här. Ja. Utan som sagt den här så kommer ju sockervadden förmodligen bara flyga iväg. Ja, precis. Och nu är frågan om 20 kilo räcker. Alltså jag såg precis det. Jag har ingen aning. Det är tur att vi har nära till affären, så ifall om vi behöver köpa mer så får vi nog åka och göra det. Jag tror faktiskt så. Så här har ni den. Alltså kolla vad tjusig den är. Den här ska producera all sockervadd som vi ska fylla studsmattan med. Och här ska sockret i. Alltså jag är så taggad, det ska bli så roligt. Ja, Malin. Alltså jag sitter här och funderar och bara tittar. Alltså det känns inte som att det är så himla mycket. Nej, jag börjar bli jätteosäker också. Jag har liksom ingen begrepp om hur mycket det kommer bli. Ska vi börja och typ testa och göra typ så här 20-30 watt och se om det ens ser ut som det blir en fläck där inne. Alltså han från Gottes sa ju så här, okej, ni får låna en hink med 8 kilo, det är ungefär 400 watt. Så jag är så här, vi behöver nog mer. Så nu har vi köpt 20 kilo. Men som sagt, ska vi bara provgöra några stycken, kasta in och så ser vi om det ens blir en droppe i havet. Se hur mycket det blir liksom. Exakt. Ja, men då börjar vi med det. Ja. Okej, nu kommer ju det allra viktigaste momentet idag. Sockervadden. Så att nu är alltså maskinen på. Ja men just det var ju socker i redan. Så att det var liksom lite socker. Kolla på det här. Oh my god. Ser ni det här? Danne, du får smaka. Varsågod, kolla så det är godkänt. Nej vänta, oj. Jag har i håret ser jag redan. Det var godkänt. Mm. Gud vilken god smak det var. Okej, nu kör vi igång. Jag ska försöka. In med det här nu. Ja, här nu kör vi. Ja, det är bara liksom ta för er. Så fort det kommer vadd. Allt ska över till studsmattan. Ni ser, det här ser ju bara ut som några topsbitar. Danne, vad tror vi? Kommer det här räcka?
Jag tror att vi måste ha mer socker. Eller hur? Ja, jag tror det. Ser du här, det bara svävar omkring socker här. Filip, du kan gå efter och äta upp dem där. Det är ditt jobb idag. Ja. Du får som Pac-Man. Nam. Försök att inte fluffa eller trycka ihop det nu. Vi ska försöka ha det så fluffigt som möjligt. Så det här, tror du att det här kommer bli mjukt att landa, Jens? Ja. Tror du? Mjukt lär det bli. Så droppa en kommentar nedanför om ni tror att det kommer mjukt. Eller om ni också skulle vilja testa. Eller hur, Danne? Ja. Jag tror vi skickar in dig här inne, Danne. Så får du liksom försöka fylla på inifrån och ut. Ja. Oj, ni förstår ju. Det här kommer ju bli ett riktigt projekt. Vi kommer behöva 200 kilo socker. Oj. Grejen är att min hand blir som en sockerman. Så då kan man äta direkt från din hand. Ja. Man kan ha skägg. Mm. Alltså det här är sjukt. Sjukt då. Lella. Ja. Åh, oh, herregud. Ja, men vi kör på här så. Mer socker i. Ja, visst, det är lysande kika. Mer socker. Så att det är alltså så här det går till. Man tar en stor skopa. Eller hur? Ja. Och sen ska det ner i det där hålet som ni ser. Så där. Ni ser, det är bara sprutar ut sockervadd. Ja. Så nu håller vi tummarna för att det här räcker. Malin är helt supertaggad. Jag har aldrig sett henne så taggad. Eller senast igår med flamingon kom jag på. Har du sett flamingovideon? Ja, faktiskt. Visst var det lite tråkigt att du hade ont i foten, annars hade du också varit med. Ja. Ja, för Filip har råkat snubbla till med foten och skadas lite grann, eller hur? Så det är därför han har varit lite passiv på sidan om här idag och har kontrollerat och assisterat. Jag fick ju en liten stenhård sockerkula. Sådär då. Tänkte han snusa den här då, vet du. Danne, hur går det? Ja, jag tror att vi behöver typ ganska mycket mer än vad vi har i alla fall. Är det så? Bara häll i den där grejen. Ja, det är ju en liten hög i alla fall. Jag har inte hållit på så länge ändå. Nej. Men det ser lovande ut, eller hur? Ja, det är sjukt kul att hoppa i det. Oh ja! Vem vill inte hoppa i ett sockerbad? Exakt! Så som sagt, vi skulle bli överlyckliga om ni ville smasha tummen upp. Ni kanske till och med vill rekommendera den här videon för era vänner. Så att ni kan få se. Jag tror att det är första gången det här görs i Sverige, eller hur? Ja! Vi gillar ju att hålla på med saker som aldrig gjorts förut. Så att vi vågar nog säga att det här är första gången någon fyller studsmattan. Jag tror att det kommer bli 800 sockervaddsportioner, eller hur? Ja! Någonstans där i krokarna. Ni ser, ja, jag tror inte jag har sett det så här happy någon gång, Malin. Wow! Det är mina fingerdroppar blev. Mina fingerdroppar, det är som så här små. Inte trycka ihop det där nu. Ja, oh, perfekt boll. Ja, Danne, nu ser det ju riktigt lovande ut. Du ser, det börjar bli en liten hög det här ju. Ja. Det ser nästan ut som det är snö igen, eller hur? Ja, lite vinter här, mitt i sommaren. Och vet du vad, Bubbis? Ja. Jag tror du ska få inviga att ta första hoppet. Ja, är det så? Ja. Självklart, man. Och jag kommer inte ihåg om Malin sa det tidigare. Men det var ju någon av er som droppade en kommentar. Fyll den med sockervadd. Som sagt, så vi har ju nu lånat den här maskinen. Och nu jobbar vi på ett av era önskemål. Så droppa en kommentar nedanför vad ni vill att vi ska fylla den med. Så ska vi försöka fylla den så fort vi kan med det här. Exakt. Du får ta en tugga, Danne. Nam! Det är faktiskt supergott med lite sockervadd. Har du också fått lite sockervadd? Och det fastnade i din mustasch. Var det gott? Va? Var det gott det där? Ni var kändisar nu. Nu var vi i förra videon och sprang runt och så fint. Så fint. Vi har fått hjälp med städningen på en gång, vilket uppskattas väldigt mycket. Så behöver ni hjälp med städningen hemma så kan ni droppa en kommentar här. Japp. Så skickar vi ut hundarna på städpatrull. Ja, som ni ser, vi har ju kört ungefär en timme. Sockervagnsmaskinen står och pumpar på för fullt. Filip och Malin är på sockret. Johanna håller på och fördelar vadden i trampolinen. Det kanske inte blir hela vägen upp till kanten som vi hade tänkt. Det ser väldigt svårt ut faktiskt. Eller vad tror du, Johanna? Kan inte det bli lite svårt? Det blir lite svårt. Eller vi skulle ha haft längre tid för att gjort det. Ja, lite mer tid. Men alltså, det ser faktiskt grymt häftigt ut. Så vi kommer försöka fylla på så mycket vi kan. Det här är ungefär nu
Den här maskinen har en kapacitet på 400 watt i timmen. Och vi håller på ungefär en timme nu, som sagt va. Så att det här ska vara ungefär 400 portioner sockervadd som ligger här i lager nu. Det är helt sjukt bara det egentligen, eller hur? Det är helt galet. Wow. Alltså det är som små mål. Sockervadd hela dagen lång. Sockervadd hela dagen. Jag tror du har fått sockerchock av allt det här, Malin. Sockret har liksom tagits in i hennes händer för att hon står och vispar med det här hela tiden. Så jag tror att hon håller på att bli lite sockerknäpp där borta. Ja, kommer Danne tillbaka. Han har varit ute och tagit en liten sväng. Han var tvungen att sträcka på benen. Det är jobbigt med sockervadd. Yeah, buddy! Vad sa du precis? Alltså jag kanske är jättebarnslig, men alltså hur många gånger i sitt liv får man chansen att stå i någon trädgård och göra sin egen sockervadd? Det är inte allt för ofta, men vi ska även tacka Daniels föräldrar för att vi får vara här. Och alltså de är världsbäst. Ja, det är de verkligen. Jag ska kärlek på den här videon till Dannes föräldrar. De är magiska. Ja. Danne, det här tog så mycket längre tid än vad vi hade trott. Ja, men det ser nästan ut som de börjar få lite tjockare lager. Ja, visst vet du. Det är Lisa nu. Ska vi visa hur långt vi kommer här. Malin, hur går det? Jag krigar på. Alltså, det är på riktigt. Det är, ja, exakt. Nja, lite 2,5 har du stått här ungefär. Ja. Och fortfarande, du krigar på med sockermatning ner i den här. Johanna går och fördelar så mycket sockervadd som möjligt. Städcrewen är fortfarande på, går och äter sockervadd. Det är ett sjukt team! Okej, nu är det dags, Danne. Vi stängde oss lite mat bara. Ja, nu ska vi hoppa. Alltså det här har sjunkit undan lite grann. Och det börjar bli lite hårt. Lite. Det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss idag. Jag trodde vi skulle få hela vägen upp ju. Ja, bra. Men för att vi gjorde det här så kom vi på en lysande idé. Det kan vi inte riktigt avslöja. Men eller hur, den är ännu bättre. Den är extremt så bra. Stay tuned för den kommer bli magisk. Men nu ska vi upp på hopptornet, så måste vi testa i alla fall hur det går. Ja. Japp, då kör vi! Danne, han får inviga sockervadden, den är lite smält. Så vi får se vad som händer nu när han hoppar ner. Japp. Nu kommer han! Woohoo! Oj, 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 oj! Danne täpper igen hålen lite grann så att Thomas kan också få känna på hur det är att hoppa ner i den här sockervadden. Hur roligt såg inte det där ut? Ja, det såg sjukt häftigt ut. Ja. Kör en fly. Ja, en kaboom. Ja. Nu kommer han. Thomas kör en kaboom ner i sockervadden. Ja. Kör hjärtat, nu kör vi. Jäklar! Alltså det där, ser ni min rygg? Alltså, det jag vet inte om det syns riktigt. Nej. Men, tänk att ni landar på... Danne, vet vad vi gör istället? Vi bygger en snögubbe direkt av det här. Ja. Det tror jag kanske är den bästa... För det här måste ni ändå räkna som en liten fail-video. Ja, det tror jag. Tycker ni att det här var en fail-video? Ja. Men ni ändå gillar den. Skriv ändå fail, men bra. Ja. Eller hur? Det skulle vi uppskatta. Ja. Fail, men bra. Vi har lagt ner... Det är snögubbe istället. Exakt, vi har lagt ner en halv dag på det här. På riktigt. Så vi bygger ett stort klot, ett lite mindre och sen... Ja, precis som en snögubbe ser ut. Okej. Okay. Ja, rulla på. Men ni måste tänka på att ni ska ha vadd till hela gubben. Ja, ja, ja. Så att det räcker. Okej, jag kör... Oh, alltså, alltså, det här är en stenhård boll. Alltså, Johanna, kom in och känn på det här. Ja, men herre... Alltså... Oh my god. Ja, nu är du lite röd på ryggen. Hur känns det att hålla i det där då? Ni ser ju här borta. Oj, oj, oj. Ser ni den där bollen där borta? Det här får bli huvudet då. Ja. Jag formar ett litet... Ja, kroppen är kvar. Hur liksom... Ja. Nu förstår jag varför... Ja. Nu förstår jag varför inte Danne ville känna, eller berätta hur det kändes, för han väntade bara på att jag skulle hoppa ner och dö. Thomas gör samma sak, eller liknande ryggblandning. Då kommer han vägra. Om man säger att det inte är bra, så klart man inte gör så liksom. Eller han i mitten, padaff. Ja, men jag tror jag kan bli en riktigt bra snögubbe. Ja. Johanna har huvudet där. Har ett huvud. Ja. Vi behöver en morot. Ja. Han kan inte vara... Snurrögon. Öron. Så kolla, det går inte ens så... Oj, det är så... Alltså, det är så stenhårt, så det går liksom inte ens så knappt att dela på. Det är så sekt och kladdigt. Ja, alltså, nu, den här är farlig. Får man den här i huvudet, kommer man tvärdö på riktigt. Kolla vilket fint konstverk. Frost inspirerad. Ja. Det var precis vad jag tänkte på. Ja.
Jag kände det med stora bollen från början. Åh, jäklar! Ja, det var det sjukaste. Oh shit. Ja. Vi har egentligen, nu avslöjar jag dig, det enda, vi har egentligen bara gjort det här för att du ska få med den här hem. Åh, vad ni är snälla. Ja. Vi siktar på dubbelmålbergare. Thomas langar upp snögubben till Danne. Jag vill inte på vägen för den där. Nej. Vänta. Jag måste nog vara utanför. Dubbelmålbergare, nu kommer han. Åh! Alltså på riktigt. Det här är farlig. Det där är hårt. Vänta, han mår inget bra. Vänta. Fort rädda honom. Ska vi dubbelbounce honom? Ska vi debounce över nätet? Det här är lite sketchy. Man vill inte ha den här på sig. Man får fly. Ja, precis. Okej. Okay. Det här blir en helt ny video. Ja. Okej. Nej, jaha, okej. Okay, nu tappar han huvudet här, vi får köra utan huvudet. Men ja, han behöver inte, han har ingenting. Huvudet är onödigt. Han har inga öron. Ett, två, oj, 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 oj. Ja, den är farlig. Oh, min fot, det var så nära min fot. Oj, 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 oj. Så där då, ännu en video ut hos Danne i Dannes lilla paradis. Cotton Candy-maskinen. Videon gick så där. Det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss. Nej. Alltså tanken som sagt var att vi skulle haft så här fluffigt härligt som bomull hela vägen upp till kanten, men vi hade aldrig blivit klara med det. Nej, då hade vi stått här till midsommar. Som sagt var tävlingen i början av videon. Det bara droppade in motivation. Din anledning till att vinna studsmattan. Så simpelt är det. Tumma upp videon, prenumerera på kanalen och sätt på notifikationerna. Ja, och tusen tack Gottes för att jag fick låna sockervadsmaskinen. Exakt, tusen tack Gottes. Vi lägger länk i beskrivningen så ni kan hitta dit, så ni kan hyra en sån här fantastisk häftig maskin. Jajamän. Notifikationsvinnare. Vill ni vinna notifikation, då trycker vi på tummen upp. Ringklockan är på och vi prenumererar på kanalen. Glöm inte det nu. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då. All this